Men vad var det som hände? Alltså, vi har haft 23 grader. Rena rama sommaren, och trots att det blåser ganska kraftiga vindar här så är det jättehärligt och varmt och gott. Från att i slutet på april där hade vi ett par nätter där det var flera minusgrader, och så blev det så här. Hur härligt som helst. Men det mest härliga, det är att vi har kunnat ta ut våra höns på grönbete så att de får vara höns, göra sina sandbad, beta gräset, leta insekter och vad som höns ska vara. Hur härligt som helst. Och som en bonus, där inne så lägger de goda härliga grönbetesägg. Och vi, jag och Hanna, tänkte berätta för dig idag om hur vi gör för att det här ska fungera. Så att du kan köpa härliga grönbetesägg. Det ligger ju en del arbete bakom. Och vi tycker det här är ett bra sätt att använda höns på. Att ha småskaliga äggmobiler som kör runt på markerna och gör boosta markerna så att vi kan ha exempelvis betesdjur. Istället för att ha stora industriella komplex där de lever mer eller mindre i en artificiell miljö. Så antingen för dig som vill veta hur vi gör grönbetesägg så ska du titta på den här filmen. Och för dig som håller på med lite grönbetesägg eller vill skaffa dig en äggmobil, så kommer vi att berätta lite om förbättringar vi har gjort i den här äggmobilen. Och så får ni hänga med från det att vi samlar ihop alla hönsen, tar in dem i äggmobilen och det arbetet för att få det här att fungera. Hela vägen till äggen här inne och hur vi hjälper dem att komma till rätta på natten. Det kommer du att få se i dagens film. Släpper vi ner här, va? Så vi kan ta väck. Ring Johanna på mobiltelefon.
inte ser bra ut. Ska vi se om hur det blir där med hålet. Jag har kontakt med Hanna i hörlurarna här. Eftersom äggmobilen är utbyggd på undersidan så kan det vara så att när det går upp för backen så att den går ner i marken. Nu får du nog sänka, sänk. Låset är nog i. Ja, det funkar nog. Du kommer snart igenom hålet. Nu är du förbi det. Där ska du nog stanna, annars kommer det för långt. Går bra. Nu har du vagnen rakt emot. Kan komma lite vänster med vagnen. Lite till, en decimeter till. En lite till. Stopp. Där är jag nöjd. Ja, bromsa och växlar och allting. Vi skulle kunna göra så förstås. Du tycker vi ska prova. Hindrar ju inte från att vi har en skiva också om vi vill. Mm.
värsta är att de står lite dåligt när de är åt samma håll. Men stäng där och sätt den. Vi hämtar en presenning. Ja. Eller? Se om vi kan, ja, jag tänkte vi kunde fästa den här på något sätt. Då gör vi så och så. Ja. Sedan är om vi har någon skiva eller två plankor eller någonting. För den här luckan kan vi ju... Fixa vattenklockorna nu. Nej, det är jag som tänker fel. Den ska ju vara så. Så. Hur långt ska den vara? Eller man ska lyfta upp den? Det är den som ska fjädra ner med vikten i där sen. Men vi kopplar in och så spolar vi rent slangar och så nu. Innan vi sätter dit dessa. Så att vi bara rinner ner på marken en stund. Ja. Låter vi det rinna ett par minuter så att vi får lite rent ifrån tanken. Mm.
Var det ingen skyddslang på den? Ja, kanske rullar på. Däremot så ska vi fixa den slangen som är här. Någonting så att den inte bryts mot den kanten. Sätter vi igång den så får vi se vad som händer. Stenarna ligger någorlunda rakt, men vagnen lutar lite. Här har du skyddsslang så de inte ska nypa på den. Så. Så ska vi sätta på.
Nu har alla hönsen hoppat in i äggmobilen. Och det är dags att köra äggmobilen till Nösort. Det är där de ska för grönbröd.
Nu tror jag, klockan är 3:15 på eftermiddagen, så de borde ha värpt klart. Så då tar vi ut dem här ifrån från värprummet. Så att de inte får för sig att hoppa upp i redarna och sova. Det var väldans vad den var envis då. Så. Jag skulle haft pinnen med mig. När de väl har satt sig på sittpinnarna ikväll så går det att öppna den dörren, för då behöver man inte fundera på morgonbitti. Så behöver man inte fundera på att man ska komma hit så tidigt. Då kan de komma in här och värpa. Här är, de här äggen är jag som har lagt in när jag har varit här innan idag. Då är det alla som inte hittar rätt första gången. De här låg under vagnen. Det är därför de är så skitiga. Så vi tar dem för sig. Jag tog sen nu och matade dem under vagnen för att undvika det igen. För de vill inte gärna lägga sig och värpa där de andra håller på och äter. Så förhoppningsvis så kan vi häva det beteendet på en gång. Just de här den rullen vi hade över nu, det var fel bredd på den mattan. Den var till våra första reden, till den andra äggmobilen. Så därför så har det blivit lite knöligt. Det får vi se till att fixa. De här äggen här, det var såna ägg som låg under här på gallret när jag kom. Men jag ville lägga upp dem här så att inte hönorna får smak på ägg. De hade alltså gått sönder för att de hade lagt sig på det här gallret under, och så hade hönan lagt sig uppe på, så de var liksom nedtryckta i gallret. Så de äggen sätter vi i det andra. Så blir det lite enklare när man ska packa äggen om man har gjort en grov sortering här. De äggen kan man ju ta direkt in istället för att gå in i äggpackeriet. Dubbelgula kan vi misstänka i det stora ägget. Nu i början har ju inte alla hönor riktigt lärt sig hur det funkar. Så då kan det bli både dubbla gulor eller ingen gula alls. Så det blir ett miniägg. En uppgradering som vi har gjort i år, det är att vi här under mattan, där äggen ligger, så har vi klippt till en bit av en presenning.
för att hönorna inte nerifrån ska kunna komma åt och se äggen och picka äggen nerifrån. Vi vet inte med säkerhet att de verkligen har gjort det tidigare, men vi hade ganska mycket pickade ägg med den förra flocken. Så det här känns som en lätt åtgärd att vara säker på att de inte kan komma åt underifrån. Och den är ju väldigt enkel att ta bort och tvätta. Och det här gallret är ju också löst. Så att vi har ju all möjlighet att rengöra. Att vi har galler är ju för att damm, och även om det är ett ägg går sönder, att det ska rinna ner. Så här uppe så kommer ju allting åka ner och det samlas inte då en massa damm i redorna. Det kunde vi se i de redorna som vi nu bara, det var ju bara någon vecka eller två som vi hade hönorna i den andra tunneln. Och ganska mycket damm blev det bara på de två veckorna. De här är justerbara. Själva hela redeslådan är justerbar. Vi kan skruva här. Och nu har vi den i det lägsta läget. Och det hade vi just för att de andra hönorna började lära sig att picka redan när äggen nästan hade knappt kommit ut ur hönan. Och då var det viktigt att de snabbt rullade undan. Men nu tror jag att vi ska vinkla upp de här lite till en mer lik vinkel som vi har på de andra redorna där vi har en fast vinkel. För då kommer de inte heller få lika svårt att ta sig in i redorna om de får en lite bättre vinkel. Klockan är snart 9:30. Andra natten i äggmobilen för hönorna. Första natten så var de instängda, för då hade de ju precis flyttat stängt. Men nu har ju varit öppet så att de har själva fått söka sig in i äggmobilen. Så nu ska vi se hur det har gått. Trångt i luckan. Här slängde vi ju tidigare, så här har vi med hönor. De flesta har hittat sin plats. Nu ser vi att vi har en del som går runt här. Inte riktigt hittar vad de ska hoppa upp. Vi ska se om vi kan hjälpa dem. Här kan man se att vi har några tomma pinnar här. Och här har vi ett helt gäng med tomma pinnar. Så de behöver lära sig att gå upp lite högre här. Det är en liten rackare här som inte har gått in än. Kan du ta upp och in också? Där har den gått in också. Låter vi luckan var öppen här, för reglerna är sådana att de måste ha tillräckligt med yta. Även när de sitter stilla och sover så ska de ha tillräcklig golvyta. Och det är elnätet runt omkring som är skyddet för rovdjur, så det gör ingenting om luckan är öppen. Ja,
tänt lampan där bak och se om det är fler som vågar hoppa upp på pinnarna då. Lämnar jag hönsen i äggmobilen och säger godnatt ifrån Sundhult.